Då är vi på väg tillbaka till Nora nu då. Jaha. Och... är vi på väg tillbaka? Ja, vi har varit där innan. Jag tänkte säga, du har inte varit med. Nej, jag har inte varit här innan. Nej. Nej. Så det blir första gången för dig. Ja, exakt. Tack för att du ville vara med, skulle jag säga. Tack så jättemycket för att jag får vara med. Det är ju så att vi behöver ju faktiskt en till kameraman. Vi vill ha en till vinkel. Så därför tänkte vi att vi kollar om Lenny vill hänga med. Jag tror jag kommer lösa det. Ja. Nej. Kommer du klara av att vara längst bak i korridorer och mörka gångar? När du frågade, då sa du att jag skulle vara längst fram. Ja, okej. Jag vet inte var det kommer ifrån nu. Nej. Längst bak? Ja, okej. Ja, vi får väl se då. Nej. Jo, jag kommer klara det. Det tror jag med. Jag kommer klara det. Men vi andra har ju varit i Nora. Jajamän. Vi har ju varit i Lockgruvan, vi har varit i Pershyttan. Och nu ska vi alltså till det gamla järnvägsmuseet. Eller egentligen, det är flera byggnader. Det är både museet, det är den här gamla tågstationen som är omgjort till kontor. Vi har de här gamla lokstallarna och även smedjan kan man kalla det då. Ja. Med massa arbetsplatser. Den här platsen vi ska till, alltså det är ju så många byggnader. Det är ju järnvägsmuseet, det är kontoret i den gamla tågstationen. Vi har lokstallarna och så verkstad och smedja också, så det är många byggnader att täcka ikväll. Och flera vittnesmål om vad som faktiskt händer här. Det är allt det klassiska. Det här med gestalter, skuggor, att man känner sig iakttagen. Vi har personal som har sett någon som kommer in på kontoret, att det är galgar som rör sig. Någon som öppnar och stänger dörrar. Och det som jag tycker sticker ut ändå, det är väl kanske den här flickan som sägs röra sig borta vid lokstallarna och smedjan. Som brukar sitta på arbetsbänkarna. Men man tror även att hon är i den här lokstallsverkstaden där vi kommer fokusera mycket på vår övervakning ikväll då. Vissa tror också att det är kopplat till någonting där som är mycket, mycket mörkare också. Dessutom får vi inte glömma bort, det är alltså en plats där det finns dokumenterade självmord. Där man har hängt sig. Fan vad Det är 3 stycken som vi vet om i alla fall. Ja. Och det här ska röra sig som att det är ganska långt tillbaka då. Så man vet inte om det är runt mellan 1920 till 1950. Så att vi har ju allt egentligen det klassiska, men även lite annorlunda saker. Det vi också ska ha i åtanke, det är ju det här platsen. Vi är nära vatten, där har funnits folk långt tillbaka i tiden. Vi har järnvägen som kommer, säkert bara ta marken. Så det här måste vi också ha aspekt. All tragik som kanske finns där, för vi har ju också en kyrkogård bredvid. Går de här energierna fram och tillbaka här, in i de här byggnaderna också. Så vi får ha stenkoll på alltihopa. Men sen tänker jag säkerhetsmässigt, för att jag menar det är järnväg, det är stora vagnar, lok. Alltså, nu levde ju såklart inte jag på den tiden, men jag kan tänka mig att säkerhetstänket då var ju obefintligt. Det skulle göras, det skulle byggas, det skulle grejas. Och så hände det en massa hemska saker under tiden. Ja. Det som är intressant med det här också, det är att man pratar om ett mörker som vilar över, inte bara där vi ska utreda, utan över hela Nora, över hela Bergslagen om man säger så. Sträcker sig ända från Pershyttan över Lockgruvan och ungefär som att de som jag pratar med beskriver det som att man vill inte riktigt att det ska gå bra. Man vill att det ska bli grus i det här maskineriet. Man vill så mycket, men det händer ingenting. Det är något som vill förstöra. Det känns som att det är något större. Man pratar till och med om väsen. Så att det kommer bli så intressant att se om vi stöter på det här när vi utreder ikväll då. Ja, men det är kul att vara tillbaka i Nora i alla fall. Ja. Vi har alltid fått med oss någonting speciellt härifrån. Så att frågan är vad som händer nu ikväll då. Se om jag får en byxdragning den här gången med som jag fick sist vi var här. Då har LaxTon tagit sig till Nora igen och här har vi varit tidigare. Vi har varit i både Pershyttan och Lockgruvan. Ikväll kommer vi undersöka det gamla järnvägsmuseet och de gamla lokstallarna här. De som jobbar här bevittnar att det är många som följer efter dem när de är med olika byggnaderna. Man pratar om en flicka som sitter på en av arbetsbänkarna här. Och vissa pratar till och med om att det är något mörkt som vilar över hela bygden. Så frågan är vad som kommer hända här ikväll. Vi hoppas att vi kan försöka kommunicera med det som finns här, för det är mycket svar som de som jobbar här vill ha. Så följ med oss på den paranormala resa genom Sverige.
heter Magnus Hellqvist och jag jobbar här på Järnvägsmuseum i Nora. Min roll här är väl museiassistent och med främst som museifrågor, föremålshantering, föremålsvård, byggnader, lite allmänna frågor och historia. Jag har varit här ungefär lite mer än 5 år tror jag. Ja, mitt namn är Maria Nahkiasoja och jag har varit här hos NJOV ungefär 8 år. Och just nu befinner vi oss i stationshuset som är byggt 1898-99 och invigningen var 1900. Det är järnvägsstationshus. För det första järnvägen, den nära normalspåriga kom hit, det var Nora-Ervalla 1856. Men det här är inte första stationshuset. Det gamla revs när det här huset kom till. Det här huset är väl där du arbetar mest? Eller det är det här huset. Ja. Men kan du berätta, har du upplevt någonting som du inte kan förklara? Någonting övernaturligt, paranormalt, något som är konstigt? Har du upplevt någonting här? Jag har upplevt till exempel att någon går bakom mig när jag går i trappan upp till vinden. Och när jag vänder mig om, det finns ingen där. Och jag har själv upplevt en hel del här också. Att man ser, det kommer ut folk genom en dörr. Man ser i ögonvrån en skugga. Någonting låter som det kommer någon, en dörr öppnas. Man känner närvaro väldigt tydligt. Ingen negativ närvaro, men ändå närvaro på stället. Och jag är väl sån att jag blir inte rädd, för jag är rätt så van med dem. Eller också känner de sig trygga med mig, jag vet inte. Och sen har jag märkt att det är dörrar som går, öppnas och någon som knackar på dörren. Det finns ingen där. Sådana saker. Och knarrande stolar, precis som någon sätter sig ner eller stiger upp, liksom reser sig från stolen. Det finns ingen människa på rummet överhuvudtaget. Det är korridoren där vi är nu. Det finns ett ställe där borta. Där det är ibland väldigt tungt att andas. Har du någon teori vem som kan gå igen i det här huset? Ja, det finns ett antal människor här som jag kan tänka mig. Vi har gamla trafikchefer, trafikinspektorer, kamrerer, kanslister. Det finns ett antal människor som man kan peka ut, skulle jag tro. Vi hade en kanslist här som slutade för drygt 1 år sedan. Hon upplevde någonting konstigt. Det var där på kontoret bredvid arkivet där. Att det var någon som stod bakom hennes rygg. Hon upplevde väldigt obehaglig känsla. Vände sig om, det fanns ingen där. Och jag har upplevt i samma rum galgar som rör på sig. Och det var ingen vinddrag. Det var ingenting. Jag skulle in och dammsuga. Och plötsligt började de röra på sig liksom. Och det var ljud till och med. Det var inte bara rörelse. Är det en sån känsla att man känner sig iakttagen? Att det är någon som bevakar när man jobbar? Jo, och mummel. Mummel som jag har liksom hört. Alltså, någon mumlar. Eller några som mumlar. Alltså, jag kan inte förklara det. Det är inga riktiga ord. Det händer oftast när man släcker och ska gå därifrån. Alltså mig personligen, om jag pratar om vad jag har upplevt. Det kommer såna här knakande ljud, precis som någon är någonstans. Det kommer inte uppifrån från taket, som det kan komma ibland i byggnader, sådana naturliga ljud, utan att det är någon som är där. Det är nästan som någon skojar och så. Men sen har ju museiassistenten upplevt att det är någon som rör sig där i dörren mellan Järnvägsmuseet och vänthallen. Jag har ju en personräknare som sitter ute i godsmagasinet, så att säga det lilla museet där vi har våra äldsta samlingar står. Där har jag en räknare som tidvis ibland räknar besökare som inte finns. Eller ja, men det kommer ingen i alla fall. Och det plingar och den räknar.
Det finns ju fler byggnader längre bort. Kan du berätta lite kort om vad som har hänt i de byggnaderna? För där finns det ju, det man känner till i alla fall, vissa som har tyvärr valt att avsluta sina liv. Ja, det finns en hel del tragiska historier som man får höra. Vi har väl ett par, 3 självmord vad vi vet som har inträffat. Folk som har hängt sig, har bragts om livet. Vi har även en hel del trafikincidenter med dödlig utgång också som man kan. Så det har hänt en hel del. De som är tragiska som jag anser då, hängningarna som har inträffat här då. De kan man nästan koncentrera runt vagnverkstad eller någon form av verkstadsbyggnad. Det är så här att när jag började här ovanför vagnverkstaden. Jag var där, jag hade städat klart och sen skulle jag lyfte blicken från skurhinken. Så öppnades dörren så här och stängdes. Det var ingen där. Sen var jag klar, gick till arkivet, arkivarien var där och sen var det besökare där. Och jag berättade om det där. Så säger den där besökaren, en gammal man, vet inte du att det är någon som har hängt sig där uppe? Vad tror du rör sig på området här? Tror du att det går mellan byggnaderna eller är det olika energier i respektive byggnad? Ja, jag tror nog de är rätt så platsbundna. Det tror jag. Sen finns det naturligtvis energier och sånt som rör sig mellan byggnaderna. Vi har ju en begravningsplats alldeles intill här där vi har stationen så att säga. Och där ligger då alla de, kan man väl säga egentligen, som har betytt något för den här företagets bildande. Ligger där. Så att de ligger väldigt nära oss, kan man säga. De har sin viloplats här. Vilket gör att det här är en väldigt speciell miljö att vistas i. Och naturligtvis så kan det röra sig energier både hit och dit. Det ställer jag inte alls för otroligt i det här läget. Vi har ju varit tidigare i området, undersökt Pershyttan, Lockgruvan. Ja. Och det känns som att Nora är en plats där det finns ett visst mörker också. Eller hur, i och med att det har varit så mycket kring det här, det har ju varit en tung industri. Ja, har du någon teori där? Vi har faktiskt tänkt på det där. Vi har pratat med rätt så mycket folk i bygden och sådär. Det förekommer rätt så mycket berättelser om elaka energier. Eller elaka, vad ska man säga, gengångare. Som man berättar om, som samstämmer. Oberoende av geografi så kan man säga att de berättar som på samma sätt, att de ser ut på samma sätt. Och sen hör man en annan berättelse från andra delar av stan, då beskriver de samma väsen på samma sätt. Så ibland så tror jag att det är ett väsen som rör sig över Nora. Som inte är platsbundet. Det har jag funderat på. Det är inte bara jag som har funderat på det. Det är intressant. Så att du tror att en teori kan vara att ett väsen, ett kraftigt väsen rör sig över bygden på olika platser. Ja, för jag tycker jag känner igen alltså den här ondskefullheten som folk känner av. När den här fenomenet uppstår. Känner jag igen från olika håll. Va? Från helt oberoende människor som berättar om, så att säga, om det här. Och då kan man ju bara få dra slutsatser när man bara får beskriva någonting som hur lång den är, hur den var klädd. Och de grejerna samstämmer lite grann. Och då blir man så här, ja, alla kan väl inte ha varit 2 meter och haft långrock och stor svart hatt på sig ungefär. Är det så man beskriver det här väsendet? Ja, det finns beskrivning om en stor kraftig man. Som är lätt lång och reslig och har en långrock och stor svart hatt. Den berättelsen har jag inte hört bara en gång, utan den har jag hört många gånger. Det är ju som du säger också en historisk plats. Och även om du går tillbaka till 1400-talet så är det här en jättehistorisk plats. Om vi ska gå tillbaka där, va. Då det var residensstad på 1700-talet här, va. Det är en historisk plats. Och just här där vi är nu, det misstänker jag att det har varit andra saker då. Innan tåget kommer till, va. Så att den här delen av Nora skulle jag vilja säga är väl en av de äldre delarna på Nora som vi befinner oss på.
Så det är klart att det finns saker och ting som kanske inte alltid är med tåget att göra här. Det håller jag inte för otroligt. Då är vi tillbaka här i smedjan där vi ska köra ett EMF-svep och se ifall vi får några utslag här. Vi kommer filma allting med 2 kameror. Jag har ju den här mot mätaren och Niklas, du har ju huvudkameran. Och vi har lite personer som jobbar i bakgrunden just i den här delen, men det kommer inte störa EMF på det sättet. Så jag tänker vi går runt, känna av och se ifall vi får några utslag på mäta just. 0,0, ingenting här. Det var här bakom, de pratade om att det är någon som hade hängt sig precis utanför här. Inget. Ja, vi fortsätter. Det är ju väldigt mycket olika arbetsområden och bänkar. Och det var här man hade sett den här lilla flickan på någon av de bänkarna som sitter och dinglar med benen här. Så jag tänker vi går runt och kolla för att se om vi får något utslag. Om den flickan är här, kan du komma hit i så fall? Vi drar dem igång fläktar i smeden och ska hålla på att tillverka lite grann här. Men ingenting, man kan ju bara tänka den här tunga industrin. Alltså det måste ha varit många olyckor här. Arbetsplatsolyckor, dödsolyckor säkert också. Skulle det vara intressant att veta vilken bänk hon satt på. Och vad gör hon här? Inget alls. Alltså vi kan ju konstatera att det är inga EMF i de här arbetsbänkarna i alla fall. Så jag tänker att vi går nu igenom, det är väldigt många hallar med just lok. Ja, det mesta tror jag är lok och lokvagnar. Bra ställa den här bara en sväng. Har vi någon konduktör kvar? Någon passagerare? En till trapp. Det här. Här händer något. Upp till 2, den försvinner, vi ska se. Ja, 0,1. Här händer någonting. 4, här blir det ännu mer. Är det den? Ja, är det den då? Är den ikopplad? 6 väldigt höga EMF här. Men det sjunker när jag går över. Nej. Nu är det typ på kameran här uppe så är det 1,5. Men här. 4. 6, 7. Följ neråt. Ja, det sjunker med den också. 2. 1. Det där är lite skumt ändå. Eller är tåget i sig? Det är ju ganska konstant, så är det... Nej men 3, alltså jag fattar inte. Eller är det något annat här inne? Två. Ja, så jag vet inte riktigt. Det är, här, just här i mitten i gången är det väldigt högt. Ja. Men här ingången är det väldigt högt. Vi har ju den enda el jag ser just nu som är nära där, det är ju den där. Den här? Transformatorn där, eller den. Ja, lite men inte alls högt alltså. Det är som intressant, nu är det höga EMF hela vägen här. Eller höga i alla fall, utslag. Runt 2. Kolla på den här sidan av vagnen om det är likadant. Så från andra hållet, här går upp. Går upp här. Från andra hållet, inte lika högt riktigt men. Så det är 4. Har vi med oss någon gammal lokförare här inne? Kan du gå upp till 6 då? Någon som har arbetat här? Någon som har dött här kring den här vagnen? Eller det här loket? Hur är det längre in här då? Då sjunker det.
Här är det väldigt högt. 15-20 milligauss. Och så sjunker det. Alltså, kan det vara någonting i tåget? Förstår du vad jag menar? Inne i, alltså kan det vara någonting i själva balken här? För det blir lägre här och det blir definitivt lägre under. Jag kan inte svara på hur mycket el som är i sånt här tåg. Jag menar, det går ju på kol. Eller? Ånga och kol. Ja, men det här borde vara bara ett metallskrov. Den där jag ser att det hänger kablar där. Så säkert det är väl... De här menar du? Nej, inne i kupén. Eller i hytten. Jo, det är konstigt att, men här inne är det inte alls lika högt. Det är 1 milligauss nu. 1 milligauss här. Och så fort jag drar ut den här. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Om du backar ju där då. Och så försvinner det. Jag vet inte fan. Och det är inte under som sagt. Det är, finns lite med, men inte alls lika högt som på den där. Och det här är ju samma material som den där sidan. Ja, men det där... Så jag fattar inte vad det är som är skillnad. Det är, ska man se i olika teorier här. Ja. EMF, ingång, personal, jobba. Det där aktivitet är. Ja. Om det är någon som har varit där precis innan vi kom, alltså från andra sidan. En entitet som har rört sig där. Och lämnar kvar det här nu. För vi hade ju ingenting innan och nu helt plötsligt har vi. Men det är ju jävligt höga EMF också. Ja. Ja, det där får bli ett museum så länge. Men då har vi koll på det, att det är ett högt värde där i alla fall. Vi fortsätter lite till här då. Nu är vi nere på 0 igen, Nicke. Ja, ja, men vi får ha koll på det där. Jag menar, titta ur den paranormala teorin. Du var i ingång. Ja, men eller hur? Jag ska bara kolla hur det känns här uppe. 0, 0. 0. 0. Inga EMF alls. Kommer vi till en till ingång. 1,5. 1,5. Inte lika högt, men ändå utslag. Det är ganska coolt ändå. Så det är ändå utslag, men ändå inte jättehögt som det var där. Där får vi det samma i ingång. Ja. Och nu... Ja, nu är det i korridoren en igen. Det är som att vi får med oss någon. Varje gång vi går så att någonting släpar med lite grann. Det var ju här han hade hängt sig. De kom ju på morgonen, så hittade de han hängt från en stege här. Den gick upp till 3 precis här. Här. Vi kollar igen om det är någonting i backen. Nej. Men här uppe i luften, Nicke. Kommer att gå lite grann. Och det är ganska creepy, för det här är faktiskt där de pratar om att han eventuellt hängde i den här stegen. För ingången för arbetena är där borta i hörnet mellan husen. Och då såg de han här. Den som har hängt sig, kan nu komma tillbaka hit? Den person som tragiskt tog sitt liv här. Inget. Okej, ganska smalt här. Men väldigt höga EMF som kommer och går här. Det spikar till 4 ibland. Här. 3. 4, 5, 6, 7. 8, 9. Ska bara kolla här inne. Lika högt där. Det är som i hela luften. Jag kan inte ens förklara det, det är konstigt, men... Ja, vi kollar trappen där då. Vi ska se om vi får någonting här. Oj, där. 10 spikar upp. Kan du göra det en gång till? Och det är den här trappen, framförallt den andra trappen. Som nu under intervju kände det väldigt tungt när man gick där. Men här är det många som känner... Ja, här är det... Ja, jag känner nu med. Känner du av det nu? Ja, ja. Oh, ja. Är det ett obehag eller att det är närvaro? Sorgsenhet. Okej.
Kan det vara den här som valde att ta sitt liv? Att det är han med de här tunga stegen upp? Ja, jag tror det. Det var nog en laddad färd upp för den där trappen. Jag vet inte om det är för att du säger det, Magnus, men det känns faktiskt tungt i benen. Jag vet inte om du känner, Niklas, när du går upp här, men det känns faktiskt väldigt tungt nu. Blir tungt. Sen vet jag inte så här, nu sa ju du det innan, men det känns väldigt tungt i benen. Oh, ja. Och här måste han ha gått ut. För här kommer du ut där borta för kuren här. Det kommer ut på den här lejdaren. Det kan vi inte beträda idag, men då kunde man det. Det är lättare att gå ner. Eller hur? Ja. Det är inte Men lika det känns ungefär som att jag ångrar mig. Jag gjorde inte det där. Nej. Han hade alltså valet när han gick upp här. Han kunde ha valt att gjort så här. Och gått ner. Precis. Men upp vissa tider på dygnet, det är fruktansvärt att gå upp där. Ja. Oj. Maria, hon går bara dagsljus. Kan man säga. Den där delen. Alltså det kommer och går så här, upp till 3, 4 och så ner. 3, 4 och så ner. Någon som är här. 3. Den person som gick ut här troligtvis och tragiskt valde att ta sitt liv. Kan du komma hit så vi får kommunicera med dig? Finns du här i byggnaden? Har du möjlighet att säga ditt namn? Gå in i det här omklädningsrummet då. Jag känner mig ganska yr här uppe. Någon arbetare som är kvar i de här omklädningsrummen? Inget. Lurigt, svårt ändå, för det är ju EMF som finns, men ganska konstant. Här är ju, så att säga, 6, 7 och här är ju något. Och där, jävlar. Ser du? Alltså det är som det är mitten, det är det här som är så märkligt ändå, att det är. Och det är inte ner mot backen. Kolla. 20. Är det mannen här som har arbetat som är här med oss? Kan du gå ner till 3? Och gör det nu. Kan du flytta på dig? Kan du backa därifrån? Vi kollar här bakom. 4. Inte alls lika högt här. Jag kan inte hitta någon förklaring just nu. Men nu är framför oss nickar igen. 7, 8, 10. Vi går ju bort vart de hade sett den i gestalten. 4, 5, 6, 7. Det som är lurt är att det är i mitten. Det är det som är. Det här EMF får vi släppa. Det här blir för svårt. Ja. Och det blir för svårt att kontrollera. Vi kan inte säkerställa vad det är för någonting. Nej, för vi kan ju inte stänga av strömmen till det här. Nej. Det måste vara ström i den här lokalen. Men då tänker jag, då kan vi ändå ha andra grejer. Okej, EMF går bort, men vi kan... Jävlar. Har något regn? Lokalt. Jag vet inte. Precis där. Där vi står också. Det är lite coolt. Det var sjukt. Ja, då är vi inne i det här, kan man kalla det för järnvägsmuseet. Delar av det i alla fall. Det är ju så himla stort där. Så att, men här är en del i alla fall. Så vi går runt och det är här man har en räknare som går igång. Och vi kan ju kolla också vad räknaren står på nu, för nu har ju ingen varit här. Vi nollställde den ju sist. Jag ska bara prova med loken igen, alltså om det är samma. Men här är det ingenting, 0, 0, 0. Här har vi mätaren också. Den är fortfarande på 0. Det är bra, har vi koll på det. Det som brukar röra sig här, kan du komma fram till oss nu? Ingenting. Lätt så här yr inne. Känner du av någonting sånt? Jag har inte känt av något yrs eller något sånt. Nej. Ingenting ännu. Ja, jag känner nu bara så här snurra till en gång. Men du ställer ju alla frågorna så ja.
Det är du som drar till i allting just nu. Ja, det känns som det. Ja, men vi kan konstatera att vi har ju inga höga EMF här inne i alla fall. Förutom det naturliga överhuvudtaget. Det är ingenting med den här räknaren. Så då går vi till kontorsdelen där borta. Den gamla tågstation. Så där är vi tillbaka här i det här kan kallas för kontorshuset där de sitter och arbetar. Och ska kolla EMF här i trappen och trapphuset och även ute på kontoren då. Och vinden. Så vi kör igång. Vi börjar här i trapphuset. 0 milligauss just nu. Det som är intressant är, du ser här, nu får vi 5-6 milligauss, 10 milligauss. Påminner lite grann om att det är höga EMF. Men man får inte glömma bort att det kan finnas mycket naturligt EMF också. Ja. Här är extremt mycket. 100. Går i botten helt. Vi tar vinden istället. Så kollar vi vinden. Ja. Alltså det är skyhöga här. Det är 100 milligauss. Ja. Precis där. Här har vi vinden. Här sjunker det ganska kraftigt. Det ljudet vi hör är flaggstången i vinden. Just det. Här har vi inte alls några EMF just nu. 0. Här går det upp igen. 4, 3, 0. Ska vi testa bara nu när vi är här uppe. Vi sätter igång motion på LaxTon-appen. Gör det. Och bara testa om vi lägger den på bordet här. Så om nu någonting som ni ser här. Nu är det helt stilla, men om någonting registreras, om någonting börjar knacka i bordet. Jag ser ju minsta lilla. Och om någonting stort slår i bordet. Har vi någon i det här rummet som kan knacka i bordet en gång högt? Kan du kasta någonting på bordet? Får ingen respons på LaxTon-appen just nu i alla fall. Inga EMF heller. Inga EMF. Så jag tycker vi är klara med EMF-svepet så här långt nu. Så har vi lite koll på värdena, hur det ser ut. Och så tänker jag att vi ikväll sen får vi se ifall någonting mer händer på mätarna. Och vi vet också vilka områden vi kan fokusera med statisk, PMB, kanske EVP istället. För EMF är enormt svårt här. Då är vi inne i den här vagnverkstan, kan vi säga så? Det kan man lätt säga att det är. Ja, så bakom de här gamla klenoderna. Och vi är ju faktiskt redan nu på en hotspot direkt man kommer in, och där Johan faktiskt står så är det ju en trappa upp här. Och vi som ska utreda här ikväll då, det är ju jag, Niklas, Johan bakom ena kameran. Ja. Vi har Lenny bakom andra kameran här. Ja. Så att det är vi 4 som är här, vi är helt själva i byggnaden. Mm. Så om någonting rör sig eller om någonting smäller, då är det ju faktiskt någonting. Vi har ju redan gjort så här, vi har redan satt ut verktyg färdigt. Vi har statiska avkännare, PSDs, Periscope, vi har PMB. Vi har hållit på att fixa och donat här. Jag kan säga så här, i vagnen här står en PMB och den har redan indikerat. Så det är väldigt intressant att någonting rör sig redan i vagnen. Och det här kommer vi gå in och försöka kommunicera med. Vi har olika saker, vi har till och med haft ett statiskt fält som vi såg lösa upp här. Och det är intressant, för PSD, den som går just på statiska fält, den har ju passerat precis där man tror att en anställd faktiskt har hängt sig. Någon gång mellan 20 till 50-tal, men lite osäker där. Men ändå, precis under där så fick vi 2 tillfällen under den här tiden vi har gått runt indikationer på att någonting rör sig där. Till och med intelligent att jag ber det komma och det kommer mot oss. Så att ja, det är en stor yta och vi har ju fler ytor att utreda. Vi kommer vara i den här hallen. Sen kommer vi vara i ytterligare en sidohall där borta. Sen har vi då kontorsbyggnaden och så har vi själva museidelen. Och vi kommer behöva dela upp oss idag. Definitivt. Det är väldigt stort. Vi ska försöka vara på så många ställen samtidigt. För vi vet ju inte. Vi vill vara där det kanske händer just då. Är vi där borta så är det där det händer. Och så kanske det samtidigt händer här. Vi vet inte. Nej. Jag tänker vi börjar nu, för det är en stor yta att täcka.
Så att, ska vi gå till något öppet fält? Ska vi börja längst ner i hörnet där de har känt av att det är någon som går. Den här inspektören, om man kallar konduktören. Vi glömde bort att vi har 2 rörelsesensorer utplacerade också. Just det. Så går de igång, då vet vi definitivt att den där mannen de snackar om går där nere också. Men vi rör oss här då. Nu! Nej, vad var det som blickade till? Såg du? Något ljus var som en ficklampa typ. Ja, vi går bort och tittar. Det löser upp gult här någonstans. Ja. Men nu är vi på den här platsen då där den här mannen sägs röra sig med den här rocken. Nästan gå runt och kontrollera, lite sån känsla har ju varit här. Väldigt stark närvaro. Så har vi någon som är här, så ligger det saker på de här borden som inte brukar vara här. Kan du gå fram till någon av dem? Ska vi göra så Tony, om du tar obviously till att börja med. Och se om det är något som kommer igenom. Sen efter det så bombar jag på med en spiritboxen. Yes. Någon som är här? Som vill kommunicera med oss? Flera som har känt av dig? Historia fick jag upp. Och vad vill du berätta för oss? Jag vet inte, men jag fick en sån här riktig rysning genom kroppen. Så här riktigt som att det är kyla, som ett, vet du, det är kallt här. Ja. Eller ja, inte jättekallt men ändå kyligt. Men det blev för en stund var det som att någonting bara passerade som var mycket, mycket kallare. Vänta, ljud från vagnen där. Det blev väldigt mycket kallare här. Ja, men det var ett knack från vagnen när du sa det. Som fönstret, att någonting var vid fönstret. Om vi har någon i fönstren här, kan ni titta ut mot oss här? Jag vet inte varför, jag ryser i hela kroppen här. Den här mannen som går här och inspekterar. Bara historia som har kommit upp här. Nu fick jag upp 2 burning. 2 brinner. 2 brinner. Och det du gjorde precis, du tog ut någonting från ett eluttag, du stängde av en extra ellampa. Ja. Och därefter kommer det 2 burning 70 fick du, 70-tal. Okej. Har det varit en olycka här med någon brand eller 2 som har fastnat med någonting med ström att göra? Det kan ju vara troligt faktiskt. Men det här är jäkligt intressant. Jag vet inte om man kan se det i kameran, Johan, men just det står burning 2 och 70. Intressant ändå att det kan ju vara relevant. Vi får titta ifall vi kan hitta något sånt kring det här. Om det har varit någon, ja, men framförallt med ström att göra. Burning. Eller brand. Ja. Är du fast här? Om du är fast i den här byggnaden, gå fram till det som ligger på bordet här, en järnpinne som sticker upp. Iskallt, alltså det är som att en frys bakom mig. Går rakt genom kroppen här. Men den förmannen, kan du säga ditt namn i så fall till oss? Ska vi dra oss ditåt? Ska vi gå dit? Gör det. Mot mitten här. Close cycle. Stäng cirkeln. Ja, du. Him fick jag upp igen. Du är ju precis där han tog... Revoke him, vad betyder det? Alltså återuppväck han. Alltså. Ge han. Men vi är precis där personen hängde sig. Det är precis här, precis, ja just det, de här balkarna här. Ja. Kallar. Typ kalla på mig. Du som är här. Som tyvärr valde att avsluta ditt liv här. Om du är kvar i den här byggnaden, kan du gå här uppe för oss? Haunting fick jag upp. Haunting, sa den här. Prova spirit också, se vad. Genom med det. Skrik. Someone scream.
Kom bredvid mig här. Använd det här bruset. Säg ditt namn. Var det en kvinna som var här nyss och sa det här? Gå bort därifrån. Det var mannen. Kan du visa dig där uppe? Jo. Är det en man som tog sitt liv här? Worry. Oro. Oh. Vem är du som kommer igenom nu? Är det du som är förmannen? Kan du kasta någonting här inne? På den vänster. Ja, Vänta, hör det. Vad? Det var någon som lyste på golvet typ. Jag tror någon tände ficklampa. Det var så jätteskarpa så här ljus. Men jag såg en typ ett ljusfenomen. Var det dig vi såg precis? Samma tjej. Ja. Eller kvinna. Det är en kvinna som Hon byter, det låter som en finska. Är du ursprungligen från Finland? Klart. Fast mannen sa det. Ja. Avslutade du ditt liv här? August fick jag ett namn. August. Men är det förmannen vi pratar om? Det är lite svårt att veta. Nej, sa han. No. Jag vill ha namnet på dig, kvinnan jag pratar med. Wow. Är det? Kicka emot någonting. Nej. Var det du som drog mig i byxan precis? Han fick igen. Han. Yes. Man, jepp. Slåss. Fight. Så här. Det som är intressant tror jag med allt det här, med den bakgrundshistorien om det här stället, att det är ganska, vad ska man säga, infekterat i det här området. Ja. Fight, vi har folk som tar livet av sig. Ja, man pratar ju om det här mörkret som rör sig här inne. Och lite grann har man ju fått känslan redan nu att man inte riktigt vill att vi ska göra det vi gör just nu. Nej. Man vill gärna hålla på och trixa med utrustningen, se till att det tar lång tid att komma igång. Men samtidigt känns det som att det är något som är fast, som inte riktigt kommer till tals. Som hålls undan av någonting annat. Det känns som att det skulle kunna bli en rejäl smäll i den här byggnaden. Ja. Det känns som att det skulle kunna smälla till på något vis. Och så är det ju många, alltså det är de här vagnarna och alla fönster. Det är bara att tänka hur många som har åkt de här vagnarna, gått i de här vagnarna, suttit i dem. Ja, och de som har blivit klämd emellan vagnarna. Pappa, my daddy, Mike, Micke. Okej, My daddy, Mike, efter varann. my daddy. Och det är ju lilla flickan där. Kanske, jag tänkte också på henne. Hon som rör sig. Om den lilla flickan är här nu, kan du ställa dig här borta igen så vi kan få se när du går runt den här lilla lampan här borta? Eller kan vi få höra när du skrattar åt oss? Ska vi kolla in i vagnen? Jag kika in där. Kommer vi in till dig i vagnen här om det är någon som är... Helt sjukt. 20% på batteri på kameran när den gått upp. Ja. Men så här har det varit Tony, eller hur? Oj, kolla. Vad säger du? Hang, Hang. it's, hang, top. Alltså upp. Det är ju där. Wow, Fick jag precis. vänta, nu kommer en sån här riktig smäll av rys från någonstans. It's, alltså, den pratar om att det inte ens är i person. Du och Johan går in. Okej? Istället för att vara för många. Kolla om hon är där. Jag står här ute med Lenny och Ja. är tyst. Och så lyssnar vi. Och så hojtar vi till ifall någonting dyker upp. Okej.
Häng, alltså den pratar, och så pratar de om fru. Och en smäll. Du ville ha Niklas innan, vi får se. Ja. Okej, ska vi gå in här i vagnarna då? Alltså Ja. jag blir så jäkla yr när jag kommer upp hit. Alltså. Lady. Okej, nu kommer vi in här i den här vagnen. Kan du visa det framför oss i så fall? Eller om du är längst ner, om vi har någon... Kan du röra dig där nere? Kommer det spela för dig i så fall? Snabba er, hurry. Alltså det är så jäkla... Det känns som att hela vagnen skakar. Skitskum känsla, som att vagnen bara som svajar, alltså inomhus. Som att vi åker, det var en jättemärklig känsla det där. Travers. Tilde fick jag upp. Travers är den här som hänger ute som de trodde att han hängde sig i. Ja, och jag fick upp ett namn, Tilde. Ja. Har vi det? Är det flickan som heter Tilde? Om du Tilde är här i vagnen med oss, behöver inte vara rädd för oss. Kan du komma och sätta dig på någon av stolarna framför oss här? Vi pratar om My Daddy. Hur gammal är du? 13 fick jag upp. Alltså det är ju jättebra kommunikation. Communicate. Prata. Vill du hälsa din pappa någonting? Vill du oss någonting? Vill du hälsa någonting? Haunt. Jaga. Det är nästan som att hon är... Jag vet inte vad jag ska säga. Som att det är någon som är fast där. Vi får kalla det för hon. Tony, när du pratar där låter det som att det är någon som smyger här ute. Okej? På sidan om vagnen. Nej, längre bort i ena hörnet här. Hur länge har du varit här? Är du ensam här? Hur länge har du varit här? Start. Sen start och väldigt very kom upp. Vilken jäkla kommunikation. Ja, jättebra. Jag ska fråga ner här, för jag har ju en PNB längst ner. Vi har ju en PSD här. Jag kommer ner till dig för jag har ju sett att du har varit här. Vad önskar du för någonting? Vill du något speciellt? Hälsa någonting? Vill du säga något? Hör du mig Tony? Ja. Det är helt galet. Det känns som det börjar röra, det är samma Lenny och jag säger det. Det känns som allting börjar vandra hitåt. Okej. Vi hör hur mycket som helst här nu. Alltså, det är som kommunikationen inne. För jag frågar så här, vill du någonting eller önskar du någonting tror jag sa. Så står det wishing peace. Fortsätt Johan, så går vi tillbaka till de andra här. Jäklar vilken kommunikationen då. Alltså det som är så galet, vi står ju kvar här, vi vill ju höra om det smäller här ute medan jag hör ju kommunikationen. Ja. Det som är så galet är att jag hör här, som att det börjar tassa emot här. Lenny står här och han bara, det är någon som är här. Bakom. Ja. Så vi känner hela tiden att allting börjar dras mot det, för jag tror de har fattat kommunikationen. Här kan vi få sagt saker när du körde, för du hade ju klockrent där inne. Ja, det var så spot on. Så fort jag ställde en fråga om ålder. 13. Ja. Och sen my daddy. Och så det här med häng. Ja, det var sjukt ändå. Vad önskar också? Wishing peace. Önska fred. Eller önska lugn om man ska tolka det. Ja, det där var nog bland den snabbaste och klockrenaste kommunikation jag har haft i alla fall på Obviousen. Att jag får svaren direkt. Häftigt alltså. Det var galet. Skithäftigt. Men vi har ju kvar ett litet område. Ska vi gå upp till omklädningsrummet? Vi måste upp dit. Och se det. För det var där han eventuellt gick ut och ut på de här spångarna. Precis. Och det där de andra som jobbar här också känner ett jättestort obehag. Framförallt alltså den andra trappan upp där. Ja. Vi går upp där då. Du förresten Tony, innan du går upp här måste vi testa att kommunicera. För när vi gick runt här och bara rekade och tittade hur det såg ut och allting, så hade vi otroliga konstiga känslor. Både du och Magnus. Jag vet inte om Lenny också kände någonting här. Jo, ja. Det var typ som att vara på en båt. Precis. Ja.
Och jag kan säga jag känner samma känsla igen när du precis sa det så började det svaja igen. Plus att vi hade rätt så höga EMF. Vi testar Spirit också här inne. Okej. Wow. Där kom båtkänslan från ingenstans. Vem har vi här? Får jag komma in här? Vet du, det är en öppen dörr, sa hon. Alltså det är en kvinna som säger det. Ja. Det är en öppen dörr. Vänta. Du behöver inte dra. Ja, vänta. Var det du som drog i min arm där? Du behöver inte dra in mig, jag kan gå dit själv. Då ska du göra något roligt i den. Shit, vad kall jag blir på mina armar. På den? På båda. Det kommer en kyla här, för det blir kallt här med. Jädrar! Där också. Alltså, det är innanför jackan. Så kallt är det. Är det dig jag känner av här? Det var vi hörde jag va? Antingen vi två eller... Så där, den här kylan. Jag vill ta några ljudet igen. Ja, kling som metall. Klingljud, metallljud. Jag kommer in nu då. Shit vilka rysningar, vad kallt det är. Ja, alltså, det känns som... Kryper under jackan. Vänta, jag sa någonting. Precis när jag klev över tröskeln. Klingljud igen. Jag kommer över tröskeln här nu. Vi kan ju inte röra så mycket här. Vi försöker få energin att komma hit. Men nu försvann det från jackan. Det var där. Det var bara där. Det är bra i nacken på mig när jag står här. Ja. Känner du någonting när du står där? Ja, det är bra i nacken så in i orden. Det är inget drag här Vänta. inne. Det var en smäll. Kan du göra ett högt ljud här inne då? Kan du kasta någonting? Det kändes mer där ute. Ja, det är helt sjukt. Faktiskt. Och det var ju det ni reagerade på. När ni gick. Ja. Ska vi ta oss upp? Ja, vi måste ta oss upp. Men det här var riktigt häftigt. Och nu är det inte alls. Får vi komma upp dit? Vi kommer upp här för trappen nu. Kan ni röra vid den här pinnen? Okej. Okay. Direkt. Det är något som är där alltså. Sen har vi höga EMF där i och för sig. Men ändå. 0,0 milligauss står det. Va? Ingenting. 0. 0,1. Kolla där. Igen. Vem har vi här? 13 fick jag upp nu. 13. Igen. Flickan eller? Det är den lilla tjejen här alltså. Alltså vi hade ju skyhöga EMF här. Kolla här. Och för att det här ska hända ni som inte har sett den innan. Så måste ju någonting. Nu rör jag vid antennen. Så ta tag i den här järnpinnen igen. Är flickan här? Du som säger att du är 13 år. Som pratar om my daddy, min pappa. Bra, kom så nära det går. 01. 00. Steg Och så bakom, gick. Steg bakom Johan. Någon gick där. 01. 00. 01. 00. Haha fick jag nu. Och den här. Skratt, haha. Tack så mycket. Du leker med oss här. Ja. Den svarar här hela tiden. 03. Det där var klart tydligt steg. Steg och sen typ skratt och sen igen. Får vi inte gå upp på övervåningen? Det är därför håller oss kvar här. Ja. Vill du rädda oss från någonting? Kommer någonting hända om vi går upp? Men då går vi upp. Om du inte vill att vi ska gå upp. Jäklar vad det har varit svajigt här. Vad är det där? Är någonting borta vid
Vill du inte, om du inte vill att jag ska gå upp, gå till mätaren en gång till nu. Nej, fick jag bara upp avgörelsen. Nej. Alltså den, nej, ja och nej på den. Det är ju helt No, otroligt. säger det bara. Jättetydligt första, bara no. 02, 03, 04. Jag vet att du inte vill att vi ska gå upp, men vi kommer gå upp här nu. Och vad kommer vi möta där uppe i så fall? Någonting säger att vi inte ska gå upp, men vi måste upp på andra våningen. För det är något som, det känns som att någonting vill hålla oss här bara. Gå inte upp, gå inte upp. Det blir ännu... Och ju mer jag pratar om det, ju mer piper det på grejerna. Ja. 04, 00. Vi många- kommer upp nu. Hur många energier finns det här? 3. 3. 3. 3. 3 Ja, precis. Helt otroligt vilken kommunikation. 09, det är när du börjar gå upp nu så sticker EMF-et. 1,0. 3, nu kommer vi upp då. 1,0. Om du inte vill att jag ska komma upp så stoppar vi på något sätt. 05. Batteridränage. Visa dig. Batteriet. Va? Den sög ur batteriet. Batteriet behöver blinka på den. Bra säger du nu. Och så är det en kvinnonamn, Nancy, fick jag upp. Och batteridränage, kolla. Du säger då ju allt för att inte vi ska gå upp. Okej, jag byter i den här då. Jag står här. Så om någon är bakom mig här nu medan Niklas är där nere. Ställ dig och visa. Ha! För du vet vad jag sa Nicke när du gick ner? Nej. Chicken. Nej. Jajamän, chicken. Chicken. Mason kom sen. När du gick ner, som bara att du vågar inte komma upp. Jag kommer, vänta bara. Alltså, jag vet inte när vi har haft sån här kommunikation någon gång. Nej. Riktigt bra är det. Alltså det är jättesvårt. Alltså EMFen skyhögt och lågt. Och det är en sån vi hade under mätningarna. Men vi hade ju till och med vid dörren. Ja. Bale. Nu pratar vi om demon, Niklas. Informed. Ni är informerade om att det är någonting ont. Jagad, haunt igen. Det här är inga trevliga ord som kommer nu. Så EMF direkt igår. 70-talet säger ni igen. Nu kommer det upp igen med 70-talet, han som hängde sig. Var du besatt av någonting? Var det någon som hände med dig som gjorde att du gick och tog ditt liv här? Direkt du säger. Du ser här. Åh. Det här känns som någon rör mitt hår. Här uppe, här. Precis som att bara strök över. Incubus. Alltså vilka jävla ord. Radio, Incubus. Den försöker få oss verkligen att inte gå in här. Vi kommer komma in nu. Vi kommer upp till dig. Jag kan inte... Shadows, skuggor. 9 stycken. 9 shadows. Kolla. Alltså det är, vilka jag är på, ord. Jag är på blå. Det är så starka. Ser du Johan? 9 shadows. Och så jäkla yr här. Och den där. Men vad är det som händer med den där? Alltså den är som att någon håller i antennen. Någon som går och håller i antennen. Om du backar... Scared, frågetecken. Nej, det är vi definitivt inte. Om du släpper den där. Stab. Stab, alltså stäba någon. Bra, tack. Har någon blivit mördad? Förstår du? Det känns som att det är något annat här. Gå fram till den här nu om någon har dött i den här byggnaden. Ja. Ja. Är det du som har hängt det som är här? 2. Jag kör en spirit. Ja, gör det. Se om vi Jag kan, försöker- jag har om vi kan få höra orden från dem. Ja. De. Vilka är de? De 9. 9 fick jag innan. De 9. Det är så jäkla yr här uppe. Är det någon annan som har yrsel? Efter den där beröringen i huvudet, eller från här, från håret, så är det en jävla yrsel. Dör. Fan det. Läs om det. Vem dör? Isak. Isak. Vad heter han som tog liv av sig här?
Var det här hans skåp? Daniel. Daniel. Ja. Är det här hans skåp? Nej. Vart är hans skåp? Vilket skåp var Daniels skåp? Vad är det för smäll? Där. Där. Ja, det börjar svida på min hals. Så du är efter mig eller någonting. Det släpper inte. Är du bakom mig? Var det du som rörde mig där i trappen? Fångad, kort. Har du mig tycker du? Jag känner att någonting är runt mig. Jag känner mig jätteyr. Vi har fått flera namn. Är det Daniel? Är du efter oss? Fassi. Alltså. Är inte Fassi typ? Ja, yr. Yr. Ja. Lite hjärtklappning. Fick du? Aggression fick jag nu. Aggression. Aggression, ja precis. Du är arg på oss. Är du arg på oss? Håll inne pinnen ordentligt då. Det känns som det försvann. Det känns väldigt lugnt nu. Jag drar oss ditåt. Men ska vi ta och gå ner igen nu då? Ja, jag tror nästan dags att byta byggnad. Ja, ska vi göra det? Ja. Men vi vet ju vad vi har här. Vi får se om vi får samma resultat när vi är där. Då vet vi att det följer med, att det går runt på området. Men då tänker jag så här i så fall, i och med att det är 2 byggnader. Ska du och Lenny ta kontorsbyggnaden? Och så tar jag och Johan, vi tar det här järnvägsmuseet då. Så splittar vi upp oss lite grann. Precis. Du kör Obvious. Vi kommer köra Spiritbox. Yes. Då har vi delat upp oss. Jag och Johan som är här nu i det här gamla järnvägsmuseet. Och Niklas och Lenny gick till kontorsbyggnaden, den gamla tågstationen. Så att här är det mycket fokus på den här räknaren självklart. Den är fortfarande nollad. Johan, du dubbelkollar innan va? Precis. Yes. Så att, men jag placerar ut lite grejer färdigt. Vi har en PME som är direkt man kommer in egentligen. Vi har en PSD, känner av statiska fält, till höger här. Och vi har en PRP som ligger där också. Och så har vi med oss lite annat också med Ovliusen. Det var ju en grym session tidigare. Så att, ska se om vi kan få igenom något liknande här, vore ju jättehäftigt. Det här är helt sjukt Tony. Vi har gått hit ungefär 6-7 minuter mellan byggena. 30% av min batterikapacitet på kameran har försvunnit. Jag hade 51 när vi gick, nu har 21%. Jäklar, vi får se då. Hoppas att det håller sig nu då. Men det är ju helt sjukt. Alltså 30% bara på de minuter vi gick hit. Ja, det är ju inte långt heller. Nej. Nu har vi som sagt Periscope, REM-pod och det jag tänkte så här, vi lägger en PNB ner mot soffan där. Vi ser om det är någon som sitter där då. Får vi kommer spela melodi här. Om inte du tycker om den här melodin. Så knuffa ner den eller gå förbi den. Okej. Bra. Jäklar vad mycket. Kan du då gå vidare och sätta dig i den andra stolen här? Eller gå bort till den här. Men gud. Kan du backa från den då? Backa bort från den. Tack. Och rör den. Ja, precis. Har vi med oss någon här? Pipljud. Pipljud? Ja. Det är något som slår mot metall hör jag. Det var inte det, bara pip. Jag hör inte det, men jag hör något som slår mot metall typ. Att det blåser lite ute också. Ja. Får lite koll på det. Inne i den här vagnen också. Bakom den här dörren där det står 3D klass. Här har vi också en rörelsedäckare. Ja. Så om någonting går här inne, eller sätter sig, så piper det. Jag sätter igång avlösen här också. Absolut. Men man känner av i den här byggnaden. Det är många som känner av att det är någon som går här inne. Känner sig jätteiakttagen. En närvaro. Som du ser, mätaren där borta är ju 000 fortfarande. Och här har vi den här mätaren igen då. Ja, det är här.
Där måste man ju passera mellan den svarta och reflexen där för att den ska ge utslag. Ja. Har vi någon som brukar gå i den här passagen? Och det här känns som att det här är ju nybyggt det här. Ja. Hallen var ju mycket större hela vägen runt här. Jag vet inte vad som är bakom, men det är någon vänthall. Vänthall för buss nu. Just det. Så att man kan ju förstå att det har varit en passage, att folk har gått. Det här fanns ju inte. Nej. Klass, darkness, mörker. Klass var ju innan, jag tänkte på den här tredje klass och... Ja, precis. Vad coolt. Och det här mörkret, det är nästan som att det vilar något mörker över det här. Became. Har vi någon som kan visa sig här? Framför oss. Stänga den här dörren där det står klass 3 till exempel. Kan du stänga den dörren när det går att sätta dig där inne? Direkt känner man när man är här. Det är inte alls samma känsla som var i den tidigare hallen. Nej, jag tycker det känns jättelugnt. Eller hur? Det här känns helt annat. Det finns lite så här containat mörker, men lite mer tala om. Det känns som att det är något som berättar bara någon form av historia. Men inte alls samma känsla. Jag behöver inte förklara det bättre. Nej, jag tycker du förklarar det väldigt bra. Bara fick jag upp spirit. Ande. Okej. Vi försöker. Vi får ett namn på dig. Den som man känner av som går här. Kan vi tillägga att den här hallen är inte speciellt stor. Det är ju typ här vi kan gå, där vi går runt de här vagnarna. Det står ju någonting på rälsen, de här vagnarna i och för sig. Men man får kan man inte gå. Man får inte gå på dem heller. Så att... Nej. Inte alls samma kommunikation på obviously. Jättelugnt. Ande kom upp, alltså spirit var det sista den sa. På en bra stund här nu. Och här ligger nu 2 instrument som ligger och lyser. En med blå lampa och en med en röd lampa där. Kan du gå fram till dem? Det är inte alls samma atmosfär, inte samma tryck, inte samma känsla som i den förra byggnaden. Det är intressant att se om Niklas som känner någonting i kontorsbyggnaden sen. Ja. Men här är det väldigt lugnt. Och någon gammal arbetare som är kvar här, som har jobbat i den här lokalen, som vill komma fram och röra den här järnpinnen. Kom bara fram lite lätt. Så kommer den indikera på det i så fall. Det är någon som kan passera där. Den mätaren och räknaren har gått igång så många gånger här. Någon gammal trafikledare, någon som har haft hand om hela de här områdena med all tågtrafik, med all logistik. Kan du gå här nere förbi? In i de här dörren som är till vänster. Det som också är intressant, den här räknaren, det har inte hänt någon gång sedan vi har kommit hit. Vi har varit här några gånger och bara kontrollerat, men det är... Men kom du ihåg när vi var här i våras och tittade? Ja. Då ändrade den sig 2 gånger under den Just lilla det. stunden vi var inne här. Precis. Men nu har det inte hänt någon gång, så det är ju intressant. Sen är det svårt som sagt att säga, det kan ju vara någonting alltså med själva tekniken, att det blir så, självklart. Men som Magnus vet, ibland har det hänt väldigt frekvent att någon som verkligen går flera gånger. Ja. Det känns inte, det som brukar vara här känns inte alls som att det är här. Nej. Och det som brukar vara här, det som personalen känner av, det känns inte som att det är här just nu i alla fall. Nej. Så vi kollar gå för Niklas då. Gör det. Niklas, hör du mig? Ja. Vi har gått här nu 4-5 varv runt. Nästan ingenting på obviously. Bara några jättefå ord, ingenting på instrumenten. Känns jättelugnt. Men vi har ju knappt börjat. Ska ni ta binden här då? Ja, men det gör så. Vi kommer över och kör vinden där. Kör så. Det här känns lite lurigt. De säger att de har gått 4-5 varv runt där. Vi har ju knappt startat. Nej. Det är ju helt otroligt. Det känns som att tiden har gått extremt mycket snabbare för dem. Här har vi en än vad det liten gått för oss. rullstol, nu är uppe på vinden. Och jag tror vi sätter en PRP här då. Ja.
Så. Sen är det egentligen bara det här rummet, det och det. Ja. Går in hit också då. Kan jag placera en PMB riktad här emellan. Jajamän. Och rösdäckare då. Vi riktar det mot de här, mot hyllorna här. Och någonting åker ner. Vi kan också testa en flux här. Obvious också. Så om någonting kommer in från höger så blir det rött på mätaren. Och från andra hållet grön. Så vi kan ju köra ja och nej sessioner med den här Flux 2-mätaren. Plus att vi har en rösdäckare bakom. Så om någonting passerar här låter det så. Och så kör vi obvious också. Så då har vi Allt på en gång. allt på en gång här inne. Och är det någon här inne som de PM:n. Vem har vi där borta? Kan du göra det en gång till? Någonting passerade i gången här. Och det är ingen stor gång där. Det är bara mellan bokhyllan och... Tack. Pastor fick jag. Präst typ, eller pastor. Så det är jag. Okej. Är det en pastor som är här? Direkt. Fräckt. Är du fast här uppe på vinden? Gillar du bara att röra dig här uppe? What the... Det var... Jag fick som en stöt. Här. Jag trodde jag tog i järn eller någonting. Jag måste kolla. Sa att jag ska sitta ner. Vem är här inne? Vi går in i alla fall. Är det du som påverkar folk här? Olof sa de. Kom ihåg det namnet, Olof. Vem har vi här inne? Vem har vi här? Josef. Olof och Josef. Vi går tillbaka till det här rummet. Ja. I vårat rum. Vi går tillbaka och så säger jag vårat rum. Varför säger jag så? Vi går tillbaka till det stora rummet. Tim, ett namn. Följ Tim. Follow Tim. Tim låter som ett nytt namn. Pastor Tim. Är du kvar? Vi går tillbaka här igen. Ja. Vad var det? Här inne. Det var en flux. Där. Vänta. Ska vi vara kvar här inne? Så är det grönt. Se där, ja. Okej. Fru säger den. Lögn med frun. Någon fru som ljuger. Den här frun som ljuger och talar osanning. Är hon i den här byggnaden? Vad menar du med att hon ljuger? PMV.
Nu leker de lite spratt med oss. Du ska springa fram och tillbaka. Båda hållen. Då kommer vi dit dig. Du är kvar här. Hat. Frun ljuger, hat. Okej, vad är det som du ville berätta? Det är så fort vi kommer närmare så känns det som att det lugnar ner sig, som att det flyttar på sig. Vad vill den berätta? Vad vill du berätta oss? Till oss? Du vill berätta någonting, ja. Har du med någon fru som ljuger? Ja. Okej. Kan du backa undan en gång? Är det någon som talar osanning? Är det någon som vill förstöra någonting? Som inte vill... Jag får inte riktigt ihop det här. Kan du backa undan en gång? Helt. Objekt. Kasta objekt. Får du jättegärna göra. Är det frun som ljuger? Eller det är någon som är någon fru som ljuger. Någon som är väldigt ivrig och vill berätta någonting, känns som. När jag kommer fram hit till dig så kan du kommunicera via den här också. Släpp lös. Någon gömd, hidden. Gömd. Ju mer jag pratar om det, ju mer spelar också. Är det någon som vill någonting ont över den här platsen? Man pratar om att det är en sån osämja här. Att det är så att det är något som vilar över hela Nora på något vis ändå. Stämmer det? Är det här mörka väsenet som man pratar om? Att vi får hela tiden, det är bara som matar på. Ja. Release nu, släpp lös. Vad menar du med allt det här? Vill du prata med oss så sätt dig där på gröna sidan. Eria. Hon är så konstigt namn så gick den till grönt. Erik Museet är det. Erik. Satt sig på gröna sidan. Är det Erik som är här? Sätt dig vid den gröna sidan igen. Det vi gör också, vi testar en Ghostbox. Och Ghostboxen funkar ungefär som Spiritboxen, det kommer låta lite grann. Dra upp volymen. Är du här, Erik? Oj. Sen gick förbi Per. Per, är det du som är här? Metallljud. Är det metallljud i den här? Fråga. Okej. Fast det är en kvinna som kommer igenom. Wow. Vem är den här kvinnan jag pratar med? Metallljud. Säg ditt namn. Hon pratar lite, det finns brytning. Det där var varför. Alltså varför? Ut! Shit! Hon bara skrek ut. Vem är det som bestämmer här? Det gör jag, kvinnan. Det finns brytning igen. Det är så jävla häftigt.
det som är här. Följ med oss hit bort. Är någonting kvar här, vill säga? Jag hann inte det. Nej. Okej, någonting är kvar här. Du vill kommunicera ut någonting. Jag ska bara försöka lista ut vad det är du vill kommunicera. För du har pratat om någon som ljuger, någon som talar osanning. Känns som att någonting som... Jag kan inte säga att det är någon förbarmelse eller förbannelse eller någonting som... Något ont som inte vill någonting bra. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Det är egentligen helt flummigt och luddigt när jag säger det, men... Är det så att det här väsendet som personal pratar om här, att det som har skapats här av negativitet, finns det kvar här? Och vad är grunden till det? Vi går ut igen till mittersrummet, Johan. Ja. Vi kör bara avlösa en stund och se här. Ja. Det kändes som att det som var här försvann här. Ja, det lugnar ner sig Det hemma. ner sig direkt här igen. Vi gör så här, vi har ju varit här uppe en stund och jag har inte varit så här få ihop av det, men det känns som att någon ville berätta någonting. Det känns som att någonting här i huset, att frun ljuger. Det är väl det vi fick. Och vad det betyder vet jag inte riktigt ännu. Men vi forskar vidare, se om Niklas och Lennart har något mer. Jo. Jag tycker vi går ner till dem. Jo. Jag sa att det kom igenom ganska starkt en stund där, men sen försvann det. Men det som var intressant som vi fick där uppe, det var med pastor först. Ja. Men sen fick vi också att frun ljuger. Frun ljuger. Frun ljuger. Så fick du det på avlysen eller? Avlysen. Coolt. Försökte luska ut vad det var just med frun ljuger. Att det är det någonting här, eller någonting över platsen, eller någonting vi fick inte med. Då har vi kommit till, men vi kan kalla det den sista byggnaden av alla byggnader. Och smedjan är ju precis bakom oss. Och sen har vi den här stora verkstaden, den här lilla flickan säger sitta på de här bänkarna. Mm. Okej. Som sagt, vi har lagt ut lite färdigt. Vi tänkte vi har rörelsesensor här ute som kan ta ifall någonting kommer in till oss där också. Det var ändå intressant där. Vi har ändå stått här en liten stund innan vi tog precis att vi har kommit hit nu. Ja. Och den går igång bakom Lenny. Och det är precis när jag pratade om den lilla flickan. Alltså det var som en genomgående tema, den här flickan. Så vi får se om hon är med oss mer då. Men vi ska ha det i åtanke också. Vi vet inte om det är en liten flicka heller. Som utger sig före. För det är, jag menar först 13 år, sen 8 år. Ja. Kan det vara 2 flickor? Fine. Men det jag tror är någonting annat. Om man tänker efter hur platsen är, vad den har för historik egentligen. Ja. Men ska vi gå in i smedjan då? Gör det. Se om vi får kontakt med någonting där. Ja. Jag lägger en PSDR, Paranormal Static Detector. Den kommer upptäcka om det finns statiska fält här inne. Och har jag tanken nu, under hela kvällen så har vi hört metallljud. Ja. Och vi är där nu. Vi tar en PRP på den andra här. Ja, gör det. Och PRP gör ju så... Kan vara en sån här ventilationslucka med jävla timing. Ja. PRP är ju sån också. Den bygger upp sitt egna fält runt omkring. Som någonting större än här så. Vi står här ett tag. Vi låter det här ljudet bli så monotont. Det kanske irriterar energin också. Vi kör en flux bakom oss då på nästa. Mm. Och det är, vi lägger alla grejerna på här. Fluxen kommer vi då känna av med rött eller grönt om de vill säga någonting till oss. Och allting är på städ. Där de har jobbat. Slagit med slägga och rätt ut järn. Mm. Så om det är någon energi här inne som jobbar just nu. Om ni har jobbat skift här inne. Rör vi någon av de här lamporna. Ska vi testa avlösen? Vi är ganska nära där flickan kommer igenom. Gör det. Så drar jag igång även den här. Och det jag kommer göra är att dra igång Melmeeten med REM-funktionen här. Så kanske vi kan få samma resultat som i förra byggnaden. Vi testar. 9. Kom upp igen. 9 var ifrån förra. Titta, 9 säger den. Okej.
Vilka är ni 9? Jag tänkte jag gå sakta åt det hållet. Nu står du kvar här. 3,7 och 0. Jag har ingenting vad jag vet. Finish him, sa den nu. Vad har vi här inne nu? Är det lilla flickan som är här? I'm not. Nej. I'm not. I'm not. Är det en... Det var någon som löste till vid den nu, såg jag. Gjorde den det? Jag är inte, då är det PSD. Den fortsätter glöda lite grann här. Så statiska fält där. Kom tillbaka igen nu då, du som står här. Något statiskt fält laddas upp. Jag är inte. Vem är du? Skrik ut ditt namn. Vad sa du? I am not murder, sa den. Niklas? Ja, kollar vi dig då? Jag är inte mördare. Nej, men kollar vi dig också där. Nu är det något som är här statiskt. Gå mot Lenny. Där ja. Movement, sa den nu. Rörelse. Står du vid Lenny nu där? Du står vid honom där nu. Inga EMF, men den här går bananas. Säg vem du är. Knäpptyst. Myself fick jag upp. Säg vem du är, myself, jag själv. Alltså den pratar som att det är i tredje person ibland. Okej, om det är en mörk entitet här inne, någonting mörkare, så vill folk illa, så påverkar folk att ta dåliga beslut. Gör en hög smäll här inne. Alltså vad var det som kom in där för en sekund? Och var med oss här med den här utrustningen. Det här ovanför bordet nu. Jävligt starkt. Kolla. Upp till blå. Men det var jäkla starkt. Ja. Och så. Inga EMF, men bara den. Försöker du påverka min röst nu? Du kan inte ta bort min röst. Jag kommer prata. Sometimes. Känner bara hur det stramade till. Så du vet. Sluta prata. Så vi brukar få på museet när vi guidar. Ja. Där bara nöptet så att det skulle börja pipa till i. Skip. Kolla. Skip Rosa. Area säger nu. Hoppa det här säger han. Riktigt starkt där. Jag har aldrig sett det på rosa. Det var helt sjukt. Det är som att jag trycker ut energin åt det här hållet nu. Och så lägger av. Jag pressar ut det härifrån. Jag kommer hitta dig överallt med den här. Är du kvar här vid bordet nu? Där. Så försvinner den därifrån. Ska jag följa och börja gå här? Rött. Joined säger nu. Bra. Du är tillsammans med oss här nu. Kolla rött. Så går jag ut därifrån. Elements. Joined elements. Rött. Rött. Kolla. Väldigt. Och vad betyder det, de som inte förstår det där? Det betyder att någonting där rör jag av fullt i antennen. De är väldigt nära rött. Och ser man EMF-et också 0. Det är också helt sjukt. Kolla där. Det är som att jag kan gå ut i fältet, ser du? Nu kommer ett EMF istället. 0,2. Ingenting på den andra. Och 0,3 ingenting. Och du brukar ju stå här. Ja. Kolla. Rött. Rött har inte varit där innan. 0,0 EMF. Och så väck. Är du bakom mig nu? Crawl, alltså kryper säger den. Itself crawls.
Är du efter kryper efter backen här? Du ser ju. Du är väldigt starka där. Men du förstår vilka ord den använder. Det är som att den pratar om sig själv i tredje. Itself. Jag stänger den där EMF-et. Och så stänger jag den här. Vi ska se om den kan gå. Död baby. Död? Dead baby. Alltså vad är det vi får igenom? De här orden alltså. Ja, jag vet. Den kommunikationen är så rak. Ghostbox. Alltså svinont i ryggen. Här Ont i ryggen? jävlar, känns som du är skärpningen till. När jag var där. Ja, okej. Men då är... Nu börjar den ta energi från oss istället. Rail, säger nu. Vem har vi här? Dark family. Alltså kolla orden. Ser du, Niklas? Det är helt sjukt. Mörk familj. Det är vi. En kvinna, det är vi. Det är vi. Dead baby, dark family. Alltså vilka ord. Alltså det är inga trevliga ord. Det är bara mörker. Okej, den här familjen som består av det mörkret. Har ni samlats här? Eller? Rule. Dark family rule. Okej, så det är de som äger det. Wow. Vad är det? Den var en smäll därifrån, sen drog den igång. Alltså jag börjar få så här konstanta rysningar i kroppen. Samtidigt som min rygg värker enormt mycket här inne. Det som rör sig här, det här... Jag vet inte orden den använder. Det är så här mörka ord. Ja. Det är som det här, jag tänker på det här, de som har tagit liv av sig så här. Har det någonting med det här att göra? Mörkret. Alltså jag kan inte, det låter så flummigt när man beskriver det. Jag vet. Men det är som att det hela tiden är mörkt, ont. Det matas bara på. Hela tiden. Ja. Mörk familj. Mörk familj. Men, och dead baby. Alltså det är så mycket sånt med död och ont och svart. Men jag tänkte, det här är ju bara en del. Ska vi gå vidare till nästa del? Vi går ju till där själva verkstaden alla borden finns. Det är där de har sett den här lilla flickan också. Ja. Så hon kan ju också tillhöra den här mörka familjen. Vi får kolla. Ja. Nu är vi ute här i verkstaden där borden är och den här flickan sägs, om det nu är en flicka, sägs vara. Vi filmar runt lite och ser om vi kan fånga någon form av ljusfenomen. Någon skugga. Så står vi still bara och väntar. Så är du här inne, visa dig för oss. Kasta någonting här inne. Tar du placerar den här någonstans, där du vet, så går jag bort till de andra borden med PRP:n. Längst där borta. Jag kan inte placera ner den. Det är något som tar i den direkt. Direkt jag går emot den slutar den. Backa så går den igång. Och så stängde. Var det därifrån? Gör ett ljud igen. Om det är den där lilla flickan som brukar röra sig, sätt det här på bordet igen. Det var ju en smäll därifrån. Ja, men det var inte där. Vars kom du smällen? I hörnet är det. Var det där nere? Ja, lät som att, Ja, jag tyckte jag hörde det därifrån. lät som att något stängde dörren av mig. Låt dem stå kvar. Vi går mot. Vi rör oss uppåt. Vi kör igång avljusen här också. Får vi se. Du menar härifrån? Ja. Visst är det här? Vars? Statiska. Lyser det nu?
Är du bakom Lenny där? Starkt grönt. Då var det statiskt fält. Ska jag gå och rikta om rörelsedäckan mot dörrarna där borta? Står ni kvar här? Ja. Liv, sa du nu. Säger du det? Lämna. Vi kommer inte lämna här nu. Vi kommer vara kvar här. Och ta reda på vem det är som är här och vad det är som rör sig här. Hello, welcome. Family, kom upp igen. Familj. Ska vi gå upp och titta då? Ja. Ska vi bara ta med kommunikation och lämna grejerna här? Ja, Okej. vi kör det. Den här bilen har varit med om en dödsolycka också. Den här kör ju på räls helt enkelt. Ja, just det. Och det var föraren och tågmästaren som åkte här och föraren omkom. Ser vi får någonting kring avlösen här? Inget. Så om det är någon som har gått bort som var med i den här bilen, kan du göra ett högt ljud här inne? Inget här. Inget på avlösen heller. Hotspoten är ju inte här. Nej. Hotspoten är där borta. Och tänker vi efter smedjan, exakt nära där vi var först. Så allting ligger ju centrerat där. Där är det tragiskt. Vi har självmorden. Allting är där. Men det är som att det har varit starkast. Man tänker om du ska... Där borta vid tågstation, inte alls samma. Nej. Järnvägsmuseet där borta, inte alls samma. Här, inte heller samma. Nej. Utan det är smedjan, men framförallt där vi började. Ja. Och man märker ju det att det är ju som... Egentligen är det ju som en liten radio som sträcker sig in i den andra byggnaden. Ja. Så det är säkert lite grann ut på andra sidan väggen också, om man säger så. Det som är intressant också, om man tänker på de här självmorden som har ägt rum. De har ägt rum i det området som vi har rört oss i. Det har varit en eller två inne i den hallen där vi började. Ja. Och så en utanför smedjan som hängde vid väggen där. Så vad är det då? Vänta! Shh. Hörde du den? Det lät som inte... Som att någon hoppar i en vagn. Ja. Boom. Jag ska kolla här. Lät det som att det kom härifrån nu? Där borta var någon släpande ljud, men sen hade man en dunst. Hallå? Ska bara gå. Lyssna på det här ljudet. Inte det. Nej, Det kommer från loket här. från loket. Ja. Gör ett högt ljud igen. Och det här drar igång när vi börjar prata om den teorin vi har. Ja. Så du gillar inte att vi pratar om det där? Om självmorden. Den centrala platsen med negativitet. Om du vill att vi ska lämna den här byggnaden, gör ett högt ljud. Jävlar. Bra. Men det där kom inte... Det här kom ju härifrån. Ja, den här. Va? Här är. Det är som att det är någon... Vet jag vad det är, men det är som att det är... Oh my god. Om du Ja, ska vi- lämna det här. Jag ville ju att vi skulle gå. Så vi respekterar det. Väldigt tydligt var det. Efter flera mejl och tips om Järnvägsmuseet i Nora så beslöt vi oss för att utreda dessa anrika byggnader. Lokstallarna, kontoret, museet och smedjan.
Detta kommer att bli en stor utredning och extra spännande att även få vara här i flera dagar och ha en direktsändning från platsen. Vi fick med oss mycket intressanta utslag på utrustningen, men även namn. Namnen som kom igenom var Daniel, Isak och Josef. Så kom det även igenom orden Svarta familjen. Något som Magnus som arbetar som museiassistent snabbt hittade i årsboken för förening av Järnvägsmuseet. Den första medlemsgruppen kallar sig nämligen för det svarta gänget. En möjlig synonym för den svarta familjen. Vi kommer se om vi kan få reda på mer om vilket detta gäng var framöver. Men det som helt klart sticker ut från denna utredning var det enormt stora obehaget att gå upp för trappan till omklädningsrummen. Där kom både orden Bale, Incubus igenom och man kände i hela kroppen hur tungt det var att gå upp dit. Frågan är om vi fick känna av det mörker som den man kände som tragiskt valde att avsluta sitt liv precis i den här byggnaden. När vi pratade med Magnus efteråt så har de haft en präst på plats och haft en predikan. Efter detta så har atmosfären lättat i hallen och enligt Magnus så är det lättare att gå dit och det verkar som att en del har fått frid och förlåtelse. Vi kommer som sagt försöka forska vidare om allt som kom igenom och förhoppningsvis så får vi en del svar. Eller så blir det kanske att vi får lämna Nora igen med ännu fler frågetecken.